Om alla bara tar lugnt och gör som jag säger så kommer ingen komma till skada. Du måste komma. Vad är det? Alex. Jag vill ha Thomas Thurman tillbaka hit innan den här sändningen är över. Jag har exakt 58 minuter på er. Gärningsmannen har låst in sig själv med gisslan. Den här killen är oerhört labil och har väldigt oklara motiv. Risken är stor att han börjar skjuta gisslan. Du, vad är det du vill? Gisslan släpps när gubbjärnan kommer! Vi måste gå in. Kan ni snälla hjälpa oss? Skicka hit honom!